och välkomna till mitt vardagsrum och min familjs enorma haul ifrån GKs Ullared. Jag var i inspelande stund igår på GKs och jag var på GKs för att jobba, men givetvis så passade vi på att handla och vi åkte liksom en eftermiddag tidigare för att vi skulle ha chansen att handla. Det var jag, min fästman Fredrik och min vän och kollega Matilda som var där. Och jag var på GKs, den här videon är inte alls sponsrad eller har någonting med GKs att göra, men jag var på GKs för att jobba med Nivea och det var så himla roligt. Givetvis så har vi handlat en himlas massa och I'm so excited för att dela med mig av det här. Jag älskar det här GKs house och jag kan inte tänka mig ett bättre ställe, här är hunden, ett bättre ställe att jobba på, för att jag älskar GKs och det var så himla roligt. Nu ska jag visa er allting vi handlade. Jag vet typ allting här i, men Fredrik har också handlat en del av det här, så jag vet, det vet jag, jag tyckte att jag såg mig så ett, du vet, något bilmedel och lite. Vi handlade för, nja, jag uppskattar lite nu, strax över 10 000 kronor. Och sen köpte jag också det redan borta härifrån, för idag på dagen i inspelande stund så har vi varit på kalas och lämnat ifrån oss födelsedagspresenter till en femåring. Vi köpte bland annat Lego, vi köpte dockor, vi köpte massa. Och jag har också köpt en hel hög av de här pengarna då, lite såhär födelsedagspresenter slash lite grejer att ha här hemma och sånt när man är barnvakt och lite. Och de ligger nog inte här i. Men jag hoppas att ni är taggade, jag har ingen aning om i vilken ordning saker är här och ingenting, så jag kommer bara att dra. Oj oj oj, hur går det för hjärtat? Hur går det för dig? Mitt i vinterjackorna. Vi får se, Harley får göra ett lite kaos här. Så jag tänker helt enkelt att vi sliter upp de här tillsammans. Om du inte prenumererar, gör det. Jag gör skönhetscontent året runt, men jag vloggar också. Så här års använder jag adventskalendrar. Och jag gör ju såklart GKs house. I alla fall, det har blivit ungefär en gång om året. Nu är det bara 6 månader sedan vi var där, men vi har ju köpt ett hus, det är lite mer än ett år sedan. Och halva huset är ju fortfarande tomt. Därav en hel del. Så vi kan börja med här till exempel lampor. Jag kommer att försöka skriva in så mycket priser och sånt som möjligt. Jag reserverar mig lite för felskrivningar, för att ibland är det lite svårt att komma ihåg, du vet, så att titta på kvittot så kanske inte står så, typ som den här svamplampa. Så det kanske kan vara lite svårt att typ gissa vilken som är, men jag reserverar mig lite för fel och lite så. Men jag ska försöka klippa in alla priser på allting så gott jag bara kan. Det här är, jag köpte den här inte i första svängen, men jag tänkte på den hela natten när vi sov innan jag skulle jobba och gick sedan och hämtade den. Det här är en glaslampa som ser ut som en svamp och så har den fairy lights i sig. Jag ska dra upp den här och visa er. Alltså den är så fin. Jag älskar ju grönt och har väldigt mycket grönt. Hela vårt vardagsrum ni ser, eller jag vet inte om ni ser, men våran soffa så är ju grön. Men den ser alltså ut så här. Ja, men alltså låt mig slänga bort den här kartongen för all del. Stay away little kartong. Och jag har köpt fler lampor, men den här är så gullig, det är alltså en svamp med sån här fairy lights i sig, så det är mer en mysbelysning. Och jag tyckte verkligen att den var så himla gullig. Så det var en av lamporna, jag har köpt väldigt mycket lampor på GKs tidigare, och om ni tittar tidigare house, jag kan länka dem lite hit och dit så att ni kan titta på dem. Men vi behöver fortfarande, eftersom vi har så mycket gästrum och typ så, lite så här mysbelysning, så det har jag köpt. Och det här var den som jag hade tittat in på innan hos GKs, och det här är en sån här, ni vet, LED-lampa. Alltså en sån här, nej, LED-lampa är ju inte det. Det här är en sån här, ja men, den har ingen sladd utan man laddar den liksom, så man kan flytta runt den lite. Och jag älskar sån här, men jag tycker i regel, gud vad Harley bäddar där borta, han kommer bli ledsen sen när jag börjar riva saker. Jag kunde inte låta bli att köpa den här för att den är också grön. Och kolla vad fin. Är den inte jättefin? Så den här vet jag inte. Jag har några tankar där jag vill att den ska stå, men jag har ännu inte det. Så det är då en så här, ni vet, LED-grej. Och så är den på. Och ah, kolla. Kolla när det blir mörkt på liksom. Ah, ni förstår ju. Den förstör lite tror jag. Eller det blir lite roligt när kameran är igång. Men jättegullig i alla fall. Kunde inte låta bli. Jag kan inte öppna alla saker, men jag kan inte låta bli. Fredrik köpte ett par såna här, ni vet, jag vill säga regnbyxor, men det är ju typ såna all around byxor, ni vet, som när det är blött och du vet man behöver isolera sig lite så. Fredrik är ju sjökapten, men även på privat tid så kör vi en del båt. Han är med i en förening som också har båtar och så. Så jag tänker att han kanske kommer använda lite till sånt. Jättejättebra, det sa jag till honom att det behöver ju Fredrik verkligen ytterkläder. Han köpte också en sån här,
Ni kommer inte få se någonting på från Fredrik tror jag. Men det här är en sån här stickad tröja som på insidan är tät, så att den inte drar igenom när man inte vill ha något alldeles för varmt. Men ändå så, jag slänger den också längre bort. Jag har köpt lite face tissues. En del saker är ju till mitt jobb mer och en del saker är ju privat, men det är liksom, it's all in the same here. Det här är en sån här tissue boxes. Jag går inte igenom de här kopiöst mycket, men ibland är de bara så mycket smidigare att ha än typ en handduk eller en rulle papper och så. Jag tror jag ska lägga den här bredvid mig så att sen kan ta en påse och rulla i. Jag har köpt bakplåtspapper standard på GKs. Vi har köpt, jag har köpt massa såna här tassar ni vet under möblerna, för väldigt, vi har väldigt mycket så här fint fiskbensparkett i det här huset och alla möbler behöver vara dödligt mycket såna tassar på. Jag behövde inte en necessär, men den här var så jävla söt och den här blir perfekt när jag reser i jobbet och sånt. Och jag kan ha, du vet, så penslar i ett, lite så här skin i ett och ögon i en typ. Jag tyckte den var så himla söt och väldigt annorlunda mot necessären som jag redan har. Den här var så himla billig tycker jag. 149 spänn för den här. Very nice. Sen har jag köpt, ni vet, nej! Oh no! Lord. De här kommer ju aldrig gå att rädda hörni. Oh nej. Jag har köpt tops som ni ser. Det här får vara Fredriks tops. Oj oj oj. De här använder jag egentligen mest i jobbet, annars använder de inte så mycket, men oh lord. Det börjar ju bra. Jag har köpt såna här tre stycken förpackningar tror jag, kanske fyra. Jag får helt enkelt simma upp de här och kartongen sen. Jag tänkte, om ni vill det, då måste ni lämna en kommentar, men jag har köpt en del sminkgrejer. Det kommer med en annan påse som jag tänkte att vi kunde göra en testa smink på. Jag har köpt lite penslar. Här är fler såna här små tassar. Åh, det är tops överallt. Här är en brush cleaner som heter Technics Brush Up Solid Brush Cleansing Balm. Och det ska vi testa. Oh no. Jag tror att jag gör så här att jag får fiska upp och lägga tillbaka. I mitt jobbrum så har jag massa saker på, alltså jag har ju en del av mitt hus som jag bara har till jobb. Det är egentligen ett gammalt garage, men det är ombyggt till ett gästrum innan vi flyttade in. Och där jobbar ju jag. Och jag har satt upp lite mer på väggarna, så jag köpte såna här liksom till det rummet då. Såna här ni vet som man kan sätta upp på väggen utan att man behöver borra, för att det är betong där nere eftersom det är ett gammalt garage. Så jag köpte ett gäng sådana, de var väldigt billiga, de kostade lite olika. Men jag tänker att jag kan sammanfatta ungefär, eller ta ett ungefärligt pris på de här. Men det är helt enkelt sådär man klistrar fast och så kan man enkelt sätta upp en tavla och så. Jag köpte grillfolie och aluminiumfolie, nej förlåt, plastfolie och aluminiumfolie. Och vi älskar ju att grilla, plastfolie går inte åt så mycket så jag köpte bara en. Men jag köpte två aluminiumfolie, de ligger väl någon annanstans i någon annan låda. So I'm very excited about it. Jag köpte också några såna här hårdtvålar. Jag brukar använda olika hårdtvålar till att tvätta penslarna med, det är väldigt effektivt. Men de hade inte den sorten som jag brukar tvätta penslarna med. Så jag, de här kostade bara 6 kronor styck tror jag, om inte jag missminner mig. Så jag köpte helt enkelt det, det är lux. Och jag köpte de två som doftade minst, för jag vill inte så gärna ha jättemycket doft på penslarna liksom. Men det här är i alla fall Japanese Camellia och Citrus. Och jasmin och almond. Båda verkar ganska milda. Vi får se om det funkar till det, annars får vi väl använda dem bara som vanligt två. Jag köpte en påfyllning till sån här klädrullar ni vet. Jag har en tidigare från Gekos, men jag hade slut på själva bladen. Jag har köpt både mängder utav hårnålar och små tofsar och tofsar överlag. Jag fyller alltid på det på Gekos, ni vet att när man jobbar med skönhet och framför en kamera i lagarna så fixar jag ju håret varje dag. Och de här, alltså jag vet inte var de försvinner någonstans, hårnålarna, men de försvinner. Så jag köpte en hel del nya sådana. Ja, alltså det kommer liksom flera, ser ni? Det är massa olika varianter och så. Sånt här tycker jag är jätte billigt på GK, och så köper alltid en hel hög. För att de försvinner liksom. Och
Och jag skulle säga att jag ljuger om jag säger att jag typ inte dammsuger upp dem. Men fan, pallar inte. Om de hamnar på golvet så hamnar de på golvet. Och då är de dammsugarens problem. Plus att vi har en sån här robotdammsugare här på övervåningen. Så ja, det var det. Sen köpte jag. Jag var ju där med Nivea. Och jag jobbar ju väldigt mycket med Nivea. Men någonstans så vet jag gillar ett och recensera saker åt er. Även om de inte alltid är trendiga och så. För det första så köpte jag lite deodoranter. Jag är ju inte ett jättebig fan av flytande deodoranter, alltså klassiska antiperspiranter och så, för att jag får så ont i mina armhålor. Men krämdeodoranter är min grej. Rexona har varit min favorit, men jag får ont av den nu också efter några år, så det är inte längre min favorit. Och nu så kör jag bland annat den här. Jag köpte några olika varianter för jag var lite osäker på vilken det är jag har älskat hemma. Men Niveas kräm deodoranter tycker jag funkar jättebra. De är också väldigt prisvärda. Sen har, ni vet, Niveas blåa tub. Alltså, nej förlåt, Niveas blåa burk. Den har de släppt i tubformat. Med andra ord, du behöver inte hålla på med lilla burken. Och jag vill se vad jag tycker om det nya tubformatet. Så jag köpte en sån. Sen så köpte jag, ja, jag stockade upp lite på mitt absoluta favorit solskydd. Och det är ju Niveas Triple Protect. Det är ett jättetunt solskydd som sjunker in jättefint. Och den är inte för uttorkande, ingenting. Den är fantastisk, jag har gått igenom massor i sommar. Och även om jag är lite sämre på solskydd givetvis vinterhalvåret, jag är inte heller ute lika mycket och så. Men jag köpte bara två i alla fall, kanske tre, det ligger någonstans. De är sjukt billiga på GKs. Sen så köpte jag, och jag köpte också fler produkter av den här. Och jag återkommer i en senare påse. Men det här är en produkt som jag aldrig har testat ifrån Nivea. Och jag tror att de har funnits väldigt, väldigt länge. För att det är liksom en sån här produkt. Det kändes på hyllorna som att sjukt många hade tagit dem. Så jag köpte i alla fall deras Toner Refreshing. Och det här är deras Lotus Flower. Så, och jag, alltså, jag har aldrig testat den. Jag trodde att jag hade testat allt från Nivea, vilket jag såklart inte har. De har typ så, jag vet inte, 250 produkter eller något. Men den här, och sen köpte jag också då Cleansing Milken i samma serie, som jag vill testa och se om jag tycker mycket om. Som sagt, jag jobbar med Nivea på årsbasis. Jag älskar Nivea, det är ett av mina absoluta favoritföretag att jobba med, punkt. Och det är alltid kul att liksom dyka ner i nya, superprisvärda produkter. Men jag kommer säkert till de andra produkterna jag köpte från Nivea. Jag ska bara slänga ner de här i den här. Så att jag kan fortsätta lappa ner saker i denna. Den här lilla stackars topsen som jag öppnade, den får vi väl använda upp först då. Men så att jag får mer och mer plats här bredvid mig. Jag undrar vad hunden har tagit vägen nu. Har någon sett honom eller? Oh my god, han ligger här och sover. Ser ni honom? Men Harley, mamma ska ta saker där. Kolla, ser ni honom? Kolla. Han har liksom börjat ihop sig som en liten donut. Då börjar jag från det här hållet. Jag hade tänkt att börja där, men jag gör det sen. Jag kommer ihåg när jag var på GK sist och köpte jag nya kuddar. Vi är så jävla nöjda med de kuddarna. Och när vi bytte täcke för ett tag sedan så såg vi hur fruktansvärt äckliga de har blivit. Och jag vet inte, blir alla täcken så eller är vi bara extra äckliga? Det är lite svårt att avgöra. Men jag köpte ett Cesar täckesval. Det var det tunnaste, till Fredrik för att han är jättevarm. Och på vintern är jag jättekall. Så jag köpte täcke varm. Det fanns liksom sval, medium, varm. Och det här är då det. Och jag vet inte, jag har inte direkt hört, kuddarna har jag sett att folk rekommenderar och jag är jättenöjd med dem. Men jag körde även på täckena. De var också ganska billiga, jag vet inte riktigt vad täcke kostar. Men de kostade 300-399. Jag tyckte det var ett bra pris för nya täcken liksom. Det är väl sånt som man behöver byta ut. Sen köpte jag en ny innematta innanför dun. Det här är alltså, den ser ut som att det är en inomhusmatta längre in, men det är en sån som är för ut, alltså innanför dörren. Vi har dock en innerdörr, så jag är lite rädd att den inte kommer gå igen om den är där, men jag ska testa. Annars kommer jag att ha den. Jag har också en ytterdörr nere i källaren. Annars kommer jag att ha den där. Men den är jättefin tycker jag. Och den här, står inget pris på den här eller? Nej, den är jätte, alltså den var billig tycker jag för en liten matta så här. Så den ska jag ha vid min innerdörr. Här i så har jag kläder. Och jag tänker att jag klipper in ett litet klipp här vid sidan om på kläder
som jag har köpt, inte typ mjukisbyxor och sånt, men jag köpte lite från Pernilla Wahlgrens kollektion. Så jag tänker att jag klipper in ett litet set. Först så köpte jag ett set, det är en topp, jag tänker att jag klipper in det här så kan jag hålla de här lite här. Det här är en stickad tröja, t-shirtig tröja eller vad man ska säga. Och den har en matchande miniskirt och den ser inte asmin ut så här, men när min rumpa och mage kommer där så blir den ganska kort. Jättefint kit ifrån Pernilla Wahlgrens kollektion. Och generellt på Pernilla Wahlgrens kollektion med GK så har jag XL, alltså 48-50. Och det är så även på den här. Det här tror jag är något av det som jag gillade mest som jag köpte. Och jag gillade verkligen hur hela den kollektionen, alltså höstkollektionen var jättefin. Jag hade kunnat köpa jättemycket mer, men jag behöver inte mer kläder. Jag köpte också, de här behöver ingen video på, de här har jag pratat om i varje GK:s haul. Det här är mina ultimata favoritmjukisbyxor. Och det är, de säljs på andra ställen än GK:s. Det här är Puma, deras variant. Och jag har den i XXL för att jag vill ha dem lite så att de inte sitter för tight. Och det här är de bästa mjukisbyxorna. Fredrik köpte dem till mig första gången typ så, men för många år sedan nu. På typ Stadium Outlet. Och sen började jag hitta dem på GK:s. Jag köper alltid nya på GK:s. Alltså, jag använder mjukisbyxor, jag jobbar ju hemma ni vet och så. Alltid när ni ser mig full glam uppåt så har jag alltid mjukisbyxor på mig. Och de här är de bästa för vintern och hösten. Jag var osäker på om jag behövde fler par hemma, för de går liksom sönder i skrevet och sånt till slut. Men jag köpte i alla fall ett par nya sådana. Sen köpte jag en annan mjukisbyxa som är typ lite mer som en tjockare leggings. Och så har den som en knyt upp, inget speciellt. Men de var sköna och kostade typ 129. Så det köpte jag så att jag har ett par som inte är riktigt lika tjocka. En sak till då som jag köpte ifrån Pernilla Wahlgrens kollektion var den här. Det här är, när jag frågade er om åsikt om det var på Instagram stories eller vad det var, då var ni ganska många som bara nej, inte den. Men jag gillar den verkligen så den fick följa med. Den har en puffig arm som inte är för lång, ni vet vad jag tycker om det. Och den är stickad men den är inte för hårt stickad, eller alltså den är inte för tjock liksom. Och så har den här jättefina kanten. Den fanns i svart, grått och beige tror jag. Och då olika färger på den här då liksom, randen. Men den här var bara så fin tycker jag. Och smaken är som baken, det som jag tycker är fint behöver inte ni tycka är fint och vice versa. Men det köpte jag i alla fall. Jag köpte en jeansjacka som jag tycker om jättemycket. Jag tycker den är jättetjusig. Den är lite så här oversized och är ganska fyrkantig. Men jag tyckte den var så fin och jag köpte en jeansjacka, jag tror att det var sist vi var på GK:s, i typ grått, såhär washed grått. Och den har jag använt, alltså jag har använt den så mycket. Jag har använt den så mycket. Så när jag såg att de hade släppt en ny jeansjacka då i Pernilla Wahlgren kollektionen så köpte jag den. Och ja, den köpte jag för jag ville ha den ännu mer oversized i 52-54. Men jag stod och velade om jag skulle ha då storleken mindre, 48-50. Men jag tog 52-54 för att jag ville ha den lite mer oversized. Jättefin. Den kommer jag använda mycket nu i höst tror jag, som typ en kofta liksom. Det här var inte Pernilla Wahlgrens kollektion och den här kostade 99 kronor. Jag har testat de här såklart på hotellrummet så därför så. Men det här är alltså en slipklänning kallas det. Du vet det är en tight i det här lite vet siden satin shushu som är så fin. Jag trodde typ inte att jag skulle tycka om den så mycket men för 99 spänn I absolutely love it. Så jäkla bra. Också en jättebra basklänning om man vill ha typ bara en stickad tröja eller så, så att det ser ut som att man har en sidenkjol. Och det sista tror jag som jag köpte i, vad ska man säga, typ kläder som är inte typ underkläder och så, det är den här. Och jag måste nästan ställa mig upp fast ni inte ser mitt huvud. Och ni ser ju här bredvid, men det här är en fake läderklänning i fullt kompott från Pernilla Wahlgrens kollektion. Och jag tvekade på om jag skulle köpa den för att jag visste inte om jag var cool nog. Men jag tycker nog att jag är cool nog. Det här kommer bli en vintergrej dock för att jag kommer vara så varm i den annars. Jag tyckte att den var jättefin och värt priset. Jag köpte också till mina väskor, framförallt mina jobbväskor för att jag reser ju väldigt mycket i mitt jobb och jag har haft lite otur med väskor så, men jag köpte två sådana bagageband, eller vet liksom, som man lägger över resväskan. Det köpte jag två stycken. Sen köpte jag ju såklart strumpor och det här, jag och Fredrik, vad heter det, delar ju på strumpor. Så jag köpte vita och svarta, både höga och låga. Alltså jag vet återigen inte, jag vet inte vad som händer med strumpor hörni. Alltså,
de försvinner lika mycket som de där hårnålarna. Så jag köpte ett gäng nya, och det här är både till mig och Fredrik. Strumpa. Sen köpte jag mest för att jag behövde egentligen inte det här linnet, men ni vet att jag älskar Uniqlos, du vet linnen med inbyggd BH. Och Ekos hade fått in en sån här variant, ni vet det klassiska linnet med en sån här inbyggd BH, och jag ville testa och se, för de var billigare än Uniqlo, jag ville testa och se om jag gillar den här lika mycket som Uniqlo, för jag gillar egentligen inte den typen av kläder, men jag kunde inte låta bli, alltså men jag älskar Uniqlo och jag vill se om den här är lika bra. Så det köpte jag köpte en sån variant på Primark när vi var där i juni i Spanien, och de har jag inte tyckt om lika mycket som Uniqlo. De är inte dåliga, men jag föredrar verkligen Uniqlos. Så det ska bli spännande att se om den är något att ha. Sen köpte jag mina absoluta favorit såna här, ni vet, cykelbyxor. Är de från GKs. Det är precis de här, eller jag tror att det är precis de här, för jag har klippt av alla mina lappar, men de är, ni vet, så här glansiga, ser ni? Och de är så sköna för man vet inte så sett i dem. Men jag har svarta. Men ibland så vill man inte ha svarta cykelbyxor under typ en ljusare klänning och så. Så jag köpte några stycken såna här i beige. Som jag ska försöka fortsätta hålla beige. Nu ska jag lägga tillbaka, det var en strumpa kvar. Och sist men absolut inte minst så köpte jag en billig plånbok. För att när jag menar att min håller på att falla sönder. Jag hatar ju, och då menar jag hatar, att köpa saker som väskor, plånböcker, bla bla bla. För att jag är en så himla vanemänniska. Och min plånbok, när jag säger att den är sönder, då menar jag att den är sönder. Alltså den är helt sprucken, och kvittorna bara ramlar ur. Och om jag tar ut ett kort för fort så ramlar alla ut, vet, det går inte. Så jag köpte en sån här billig liten korthållare. Det var inte exakt en sån här jag ville ha. Men alltså när jag säger att min plånbok, den överlever inte en enda dag till. Då menar jag att den överlever inte en enda dag till. Så jag köpte den, och sen så när jag har lite mer ork och tid och så, så kanske jag köper en lite typ så här mer kvalitig. Men det köpte jag i alla fall. Och nu tänker jag lägga tillbaka alla de här sakerna, för jag har fortfarande 150 stycken 150 stycken påsar kvar, känns det som. Ni kommer få sitta här hela dagen. Men det brukar inte ni klaga på. För vem älskar ärligt talat inte en bra GKs haul? Vad är det bästa ni har köpt på GKs? Jag kan säga många saker, men lamporna som jag köpte i förra omgången på GKs, alltså jag har aldrig varit så nöjd med någonting. De hade typ som de här, jag har dem i lite, om ni tittar på vloggar och så. De är typ så här, fast den är kortare och lite bredare. Och de lamporna kostade 199 kronor. Och alltså de är så fina. Alltså de är så fina, jag är så nöjd med dem. It's my best shopping ever at GKs. Nu ska vi se här, om jag kan ställa den här. Det här kan jag visa lite fort när jag plockar bort. För det första så fanns det en deluxe parfymkollektion kalender. Det var den enda adventskalendern förutom Nivea som jag redan har öppnat på YouTube. Och Nivea Men som jag kommer att öppna. När jag ska göra någon typ av sammanfattning med manliga adventskalendrar i år. Förhoppningsvis är Fredrik med, om ni tycker att det är kul. Vi jättegärna har en åsikt. Alltså spontant så tycker jag att det är kul, men ni kanske inte vill ha den typen av interaktion med adventskalendrar. Lämna gärna en åsikt, vill ni se att jag öppnar manliga adventskalendrar med Fredrik så gör jag det. Om ni vill att jag ska skippa det så skippa det. Men jag köpte i alla fall en parfymkalender, den ska vi öppna i någon kapacitet. Sen hade jag och Matilda då, för Matilda var ju med och Matilda är anställd hos mig, vi är goda vänner och hon var ju med nu på GKs. Och vi kom på en bra idé att det skulle vara roligt att öppna Lego adventskalendrarna, bygga ihop dem, alla fyra alltså i en och samma live, samtidigt som vi pratar lite skit, svarar på frågor, dricker te. Ja men det är så, det tänkte jag att vi skulle göra lite längre fram. Men jag köpte i alla fall Harry Potter Legot då, som är en adventskalender. Sen köpte jag Marvel varianten med adventskalender. Sen så köpte jag Star Wars varianten. Jag köpte alla fyra som fanns, och sist är det någonting som heter Friends. Och det här tänker jag att det blir en jobbgrej, men ändå en rolig grej. Ni vet att jag älskar att bygga Lego, vilket ni alla snart kommer att ta reda på, för gumman köpte Lego. Men jag tänkte att vi skulle göra det, och det vore också kul att höra er första tanke på. Jag kommer fråga lite mer på Instagram och så sen om ni tycker att det är en rolig idé. Men det vore kul att höra om ni skulle tycka att det var kul. Sitta och öppna de där luckorna. Kanske jag har en vän med mig. Kanske jag gör någonting speciellt med den. Jag tänker att vi kanske kan ha typ så en giveaway kväll. Och bygga Lego, prata skit, dricka te. Ni fattar. Jag vill jättegärna ha era tankar om det.
Alltså Harley ligger ju där uppe, så jävla söt. Kolla på han. Donaten. Hallå. Okej, vi har ju ändå en till här. Jag vet inte vad det här är i. Oh! Jag köpte då också en lampa. Det här är till ett av mina gästrum som jag snart ska måla om. Jag tänkte bara att jag skulle vilja vlogga det. Så jag tänker att jag ska vänta till efter kalendersäsongen och så. Men det här är lite likt den lampan jag köpte tidigare. Alltså den är ungefär så här hög. Och den här köpte jag både i gult och i beige. För att jag ska ha den andra i den andra gästrummet. För där i har jag bara två loppade. Alltså ni vet, jag älskar ju loppis. Loppade, det är typ, den är typ fan exakt likadan de jag har som jag pratar om att jag är så nöjd med. Jag tyckte inte de såg likadana ut i butik, men ni ser så här i alla fall då. Den här är ljusrosa och den andra är gul. Och det ska jag ha i gästrummen, för att de loppade lamporna som jag har där inne, bara för att de ska, jag skulle ha ett lampa, och de är bra sunkiga kan jag säga. Det är inte så att de är helt värdelösa, men de är så. Och jag köpte, här är också, jag köpte ju också då en gul, och den gula är glansig när rosa är matt. Så de ska ha i två stycken olika rum, men jag tyckte bara att de var så fina, det blir jättebra pris. Jag älskar ju färg som ni vet. Fredrik har köpt lite tröjor ser jag, de här har jag faktiskt inte sett någon gång än. Det här blir första gången Fredrik checkade ut den här kundvagnen innan jag såg den här. Det här är en mörkblå t-shirt. GKs har ju väldigt mycket bra baskläder tycker jag. En till mörkblå t-shirt, ingen chock där. Sen så har han köpt en brun t-shirt, ni vet att jag är så, jag vill ha det här på mig, Fredrik är så. Jag tar en brun tack. Sen har han köpt en med lite tryck, wow, nu börjar han bli lite wild and crazy. Det här var ju fin, det här är också perfekt för mig att sno när jag inte orkar bry mig om något annat. Och sen har jag en till brun, så han köpte lite bas. Kläder, jag slänger iväg dem här på hans klädhög, för sen ska han få lägga in det i sin garderob. Sen då, vad har vi här då? Nu ska vi se. Fredrik har köpt sina favoritkalsipper. Kalsipper behöver, så jag köpte inga trosor och sånt för att jag behövde inte det. Det här är kalsonger från Björn Borg. Jag vill verkligen säga det, att det här är en typisk sån grej som faktiskt inte alltid är billigare på GKs. Man måste hålla lite koll på vad de kostar vanligtvis. Svårt att tro att Fredrik har koll på vad de här kostar vanligtvis, för att han är ju en liten bebis. Men han köpte i alla fall två packen kalsipper. Jag har köpt varsitt paraply till oss, för vi har bara såna här, ni vet, jättestora paraply, ni vet, stora typ golfparaplyer, och vi har inga såna här små, och jag har letat på loppisar i flera månader, det finns, kommer aldrig dit, inte så här små. Så jag köpte två stycken, också 30 spänn styck tror jag. Jag köpte lite papiljotter, ni vet, till håret. Här var lite fler såna här tassar. Och då, nu kommer det som jag pratade om då från Nivea. Förutom den där blåa serien då, och det kommer en rengöring i den, så köpte jag, det här har jag heller aldrig testat någon gång. Och jag vill alltid testa, och som sagt, om jag ska fortsätta jobba med Nivea, vilket jag verkligen hoppas under liksom nästa år och så, då kanske det här är något som jag kan lyfta då. Men jag tänker, det behöver jag testa. Det här är i alla fall deras Caring-serie, Cleansing Milk och Toner. Det här är då för torr och känslig hud, den här serien. Och det tänker jag att jag kommer älska. Och jag menar, inte för oss om, men oj vad gott det luktar. Jag älskar ju en riktigt bra cleansing milk, så jag återkommer med någon typ av recension på dem. Men de köpte i alla fall. Sen köpte jag också, ni vet att jag älskar Alyssa Ashley Vanilla. Och det här är deras bubble bath och shower gel, och den luktade så gott. Jag behövde ingen duschtvål, det finns i det här huset när man jobbar med det jag gör kan jag säga. Men, alltså, jag måste prata med mig, jag har aldrig sett att Alyssa Ashley har såna här duschgrejer ens. Och jag tycker verkligen att i prisklassen så gör Alyssa Ashley typ några av de absolut bästa parfymerna. Så det ska bli jättekul att testa och se vad jag tycker om dem. Sen köpte jag diskmedel, kan man någonsin ha för mycket. Jag köpte, ni vet, så fryspåsar. Det här är ju då vanliga standard, ni vet, på rulle. Jag köpte också, det kommer väl sen, såna här, ni vet, ziplockar. Jag köpte också till kuddarna som jag köpte förra gången jag var på GKs, köpte jag två stycken nya örngott, för vi har bara haft en och behövt tvätta varje gång, eller så, för att Fredrik tog med två örngott, för att en av kuddarna tog han med till sitt jobb. Och då behöver jag örngott så han kan lämna till tvätteriet liksom på båten. Så,
då, eftersom det är en specialstorlek. Så då köpte jag 2 stycken såna. Sen köpte jag en hel hög, de bästa så här bomullspadsen. Och jag går inte, alltså jag använder inte några mängder, det här kommer räcka mig typ ett år. Men det här är såna här bomullsrondeller i storlek större. Det är det bästa tycker jag, de här är överdrivet bäst. Och sen köpte jag lite handtvål. Det här är palmoliv, bara milk and honey. Alltså jag behöver också ha en hel del handtvål nere vid mitt jobb liksom, för att jag behöver, vet jag, swatchar och sånt hela dagarna. Så jag köpte några såna här refills, behöver inte vara något fancy. Och sen köpte jag, det här är tvättmedlet som vi använder, för vi har en sån här tvättmaskin där man kan hälla i en hel sån här förpackning i tvättmaskinen och sen doserar den åt en. Och det här är då Grummes kulörtvätt. Jag köpte de som har godast doft. Det tycker jag är Lindblom och den som heter Sjöbris tror jag. Och det finns också någon sån här i längre bort på posarna. Ungefär där Harley sover tror jag. De tycker jag är jättebra. Det här är ju såna här, du vet, de är extra, vad ska man säga, koncentrerade. Så man behöver väldigt, väldigt lite produkt. Alltså här är då för en maskin då som har 6-8 kilo tvätt. Så behöver man 55 milliliter och ja, hur som helst så är det här 21 tvättade den här. Och jag kan ha en sån setting på min maskin där det är så här, använd lite eftersom den här är extra koncentrerad. Så den här använder vi, jag använder annat tvätt, man kan liksom stänga av den effekten och använda typ så här tvätttabletter eller tvätt vad man nu vill i tvättmaskinen. Och vanliga tvätt, ni vet, pulver och så. Men jag gillar de här, det är så enkelt också att veta att det alltid ligger, jag behöver inte dosera utan den doserar åt mig. Och sen köpte jag en ny sån här. Ni vet att jag älskar våran, men plasten, alltså vi kör en diskmaskin, inte själva locket eller vad man ska säga, men själva plasttillbringan. För att jag är inte, oj förlåt, vaknade lite, blev du rädd av plasten eller rivandet gubben. Men själva den här plastdelen har, nej den här plastdelen har blivit så jävla sliten, vi använder den här varje dag. Det här är alltså en sån här chopper som hackar lök och sånt i den här. Och du vet vi äter väldigt mycket chili och sånt. Aj, så jävla smidigt, vitlök, you name it. Och jag gör dressingar och sånt den här hela tiden. Så jag köpte en ny, den kostar 39 spänn liksom, eller något sånt. Ni vet, väldigt lite. Det fanns fler varianter, jag tog bara billig. Svinbra, rekommend. Och det var allt i den här lilla påsen. Så jag pittar bort den här då. Sen då ska vi se. Nu kommer ju snart Harley att behöva flytta sig. Jag köpte en vinterjacka. Och den här kanske jag kan ta på mig över mina kläder. Jag tyckte att jag såg ut som en svamp. Jag har väldigt lite vinterkläder. Och då menar jag på en nivå att jag är typ så här, om jag verkligen ska ut när det är kallt, jag har ingenting att ha på mig. Så jag har köpt egentligen 2 jackor. Det här är typ mer en vardagsjacka. Det här är också Pernilla Wahlgren vill jag säga. Det här är, ni vet, en sån här fluffy. Jag bara ser ut som en svamp. Men nej, det tyckte Matilda inte att jag gjorde och jag känner mig lite cool redan i den. Så den här köpte jag, den känns jättevarm. Jag kan inte avgöra om den klarar varje vinter, men ärligt talat så jag är inte ute och springer mycket när det är varje vinter eller. Så jag köpte den här. Fredrik däremot, han köpte en sån här klassisk typ parka. Alltså det fanns, vi var perfekt i tiden. För de har precis fått in alla typ såhär vinterkläder och sånt. Men ingenting har börjat sälja slut riktigt än. Så alla jackor som vi allihopa vill ha, Matilda köpte också jackor. Vi köpte jackor till alla barnen, du vet, vinteroveraller, allt sånt där. Och det har vi liksom redan plockat bort härifrån. Jag är ledsen om ni vill se det, men vi har liksom redan, vi träffade som sagt min familj och sånt idag på dagen. Så vi bara, du vet, har skyfflat bort allting. Men vi har liksom köpt massor av jackor och vinterskor och you name it. Och Fredrik köpte i alla fall en sån här lite mer parkasliknande som är lite längre ner över rumpan. I väldigt tjockt tyg. Och han var väldigt, väldigt nöjd med den. Jag tror att den kostade, 599 kostade den. Puffjackan kostade 500 tror jag. Nu ska vi se om jag kan öppna en påse till utan att ha den ramla ner. Jag har en jacka till där, men ja. Det var såna här påsar jag pratade om att jag hade köpt då, såna här fryspåsar med förslutning. Fredrik grillar ju väldigt mycket så det är mycket så här, du vet, saker som läggs i marinad och typ såna saker och så. Jag försöker att åter, för de är så här extra krafter, det är därför jag gillar GKs variant. För att de går att återanvända. Så man kan bara skölja ur dem och sen ställa, alltså man kan bara puffa upp dem när man har sköljt ur dem och ställa dem så torkar de liksom. Och jag gillar de här jättemycket. Vi hade lite kvar för min mamma köpte till oss någon gång, men ja, här var en till. Toppsförpackning.
Vi har ju öppna spisar, både i det här rummet som jag sitter i, men också i källaren. Så vi köpte några såna här quick starters. Det är inte de här, vi brukar använda Fire Up-varianten. Fredrik säger att de här är lite svårare att få brim på, men de här var så billiga så jag tänkte, jag testar. Det är så mycket lättare att tända, man ska ju typ inte hålla på så mycket med papper och sånt i dem och sådär. De öppna spisarna alltså. Don't quote me on that, I don't know shit. Men det i alla fall har de sagt till mig. Så jag kommer ihåg att mäklaren kör och sånt. Så sådana tändningskuber it is. Här var en liten till pensel. Jag vill också säga det att här i, oj oj oj, ska se om jag kan få något rätt håll. Jag har köpt lite smink som jag tänkte att vi kunde göra en GKs video av. Eftersom kalendern är i full sving så kommer den nog inte komma typ imorgon. Den kanske kommer nästa vecka, kanske veckan efter det, men stressa mig inte om det. Men vill ni se en så gör jag en åt er. För jag köpte till exempel en ögonskuggspalett, vi har lite ny concealer, eyeliner, kajaler, mascaror som är helt nya som jag inte har sett. Jag köpte också lite smycken för att jag gillar att ha fina smycken på mig när jag filmar framförallt. Eller jag gillar alltid att ha fina smycken på mig, men såna här lite större och så köpte jag lite. Och det stod att de var nickelfria, så jag hoppas att jag i alla fall klarar mig på det. Och jag köpte då lite olika såna här lite större som blir fint här nu till jul och så. Men jag ska vara ärlig och säga att jag har ofta den här typen av örhängen på mig typ till vardags. För jag har alltid örhängen på mig. Men jag köpte lite i alla fall såna här som är lite större och blingiga, för att jag tycker att det är väldigt fint. Och jag tycker att det är fint när jag filmar. Och jag köpte också de här örhängena. Men där får jag verkligen säga att det blir ju lite mer till sånt. Men så är det lite mer smink här i liksom. Jag går inte igenom allting specifikt, för då tänker jag att vi gör en sminkvideo om ni vill se det. Och vill ni inte se en YouTube-video med det, så gör jag kanske bara en TikTok eller något. Eller så, för att jag har köpt det till jobbet liksom. Jag har bara köpt en powerbank. Jag behöver också verkligen ha det när jag jobbar. Som jag sa så reser jag ju mycket och jag tror att vi alla kan relatera, du vet, man har en dator, man har en iPad, man har allt möjligt. Och jag har bara haft en sån här liten powerbank som man sätter bak på telefonen. Som håller så en halv laddning, en hel laddning på telefonen. Så jag köpte den största de hade på GKs, det här är Smartlines powerbank. Och det är fast charger, väldigt viktigt. Och den har då 20 000, heter ampere? Nej, jag vet fan, MAH menar jag. Jag vet inte om det är, det är nog inte ampere, men hur som helst, jag behövde en powerbank till jobbet. Och nu har jag det. Det har jag tänkt på länge. Här är lite mer svampar köpte jag till videon. Åh, jag köpte en sån här. Som en liten, ni vet, rosett. Jag tyckte bara att det var gulligt. Den får också hamna i den påsen. Jag behövde en ny fotfil. Jag vet att det här är världens bästa jävla fotbil. För den är fotfil, för den är kurvad. Men nu är min liksom slö. Eller om man ska säga. Jag önskar att de kunde släppa den här med flera ark, så att när man har använt ett så kan man slita av det. Men det här är världens bästa fotfil, för man kan bara fotfila, du vet. Liksom hälen på fötterna jättesmidigt. Älskar. En deodorant till, det här är Nivea. Här var den andra, den här. Så här såg då den andra från Nivea ut, som var i den blåa serien. Det här är alltså Cleansing Milk Refreshing. Och jag ser jättemycket fram emot att testa de här. Just för att jag inte har det. Man bara, åh, jag har testat allt bra för Nivea. Men jag har nog mer att köra på. Harley äter väldigt lite hundgodis. Alltså jag kan inte poängtera hur lite hundgodis han är. Han har haft lite njurproblem. Ingen panik. Det är liksom, det är länge sedan han var någon sjuk i det och så. Och han äter rätt foder och sånt. Och veterinären min har sagt att det går bra att ge honom lite godis. Och han äter kanske väldigt lite. Men jag köpte några såna här små ben. Och sen såna här små filéer, ni vet. Alltså det är inte säkert att han äter dem ens. Han är också ganska kräsen när det kommer till det. Men ja, det köpte jag. Det var det enda jag köpte i hundväg faktiskt. Han har allting som han behöver annars. Påsar. Påsar. En till aluminiumfolie. De slänger vi där. Tops. En till tydligen. En till palmoliv. Det här var almond milk som sagt. Tvätta händerna är bra grejer hörni. Kan man ha för mycket tvål? Nej. Jag gillar att köpa refills. Prisvärt. Smidigast. Jag pallar ändå inte byta förpackningarna där inne hela tiden liksom. Lite bakgrejer till nu här när baksäsongen kommer. Eller i alla fall i mitt hus när julen kommer. Ischokladformar. Större muffinsformar och vanliga bakformar. Du vet, i bullar och allt möjligt. Köpte jag, för allt sånt var slut hemma. Jag märkte det när jag skulle baka någonting här i somras. Att allt typ var slut. Här var den andra vi gillar då. Det här är sjöbrisdoften. Jag tycker att de här två
doftar godast och lite, så att man inte fucking blir parfymblind av tvätten liksom. Där var några till såna här och hänga upp tavlor med, ni vet, nere i mitt jobbrum. Alltså jag vill ha ganska mycket på väggarna där nere, och jag gillar att typ hänga upp, alltså jag vet inte om det är det narcissistiskt. Nej, jag tänker inte att det är det i mitt jobbrum, men du vet så, diplom och utmärkelser, jag vinner lite sånt ibland. Och typ så, ja men du vet, sånt som är jobbrelaterat. Så jag köpte ett gäng såna, även om inte alla ska användas nu. Metallklämmor till papillotterna till håret. Jag har haft några sådana här tidigare, men typ alla har börjat rosta och jag tror inte det är bra för håret alltså. Så jag köpte några stycken sådana. Lägger vi också i där. Sen köpte jag ner också till mitt jobbrum faktiskt. För att jag har tagit varenda jävla förlängningssladd i hela det här huset. För det blir tokig på mig. För att jag har snott alla förlängningssladdar. Gästrummen har inga förlängningssladdar, ingen har några förlängningssladdar. Och jag har tagit dem alla till jobbrummet, för att jag har ju så mycket el och teknik och sånt. Och också nu när jag har byggt min julstudio där jag öppnat vänskeländan, så har jag snott ytterligare fler. Så jag köpte två sådana här, ni vet, en gång, så man kan bara förlänga en lång sladd. Och sen köpte jag tre stycken sådana här. Nu ska vi se, jag ska lägga tillbaka den här i. Det här är alltså en multisocket. USB, USB-C och vanliga sådana här. Geni. Geni, jag köpte tre sådana ner till mitt jobbrum. Och sen, här var det en pensel till sminket, om jag ska göra en liten video. Och sen har jag också, det här är roligt tycker jag. Det var någon av er som sa det, så jag ska se om jag missat något under sladdarna. Nej, det var Alice. Det var någon av er som sa det, att du som pratar mycket om att du har svårt med det, har du testat spraydeo? Och jag bara, det har jag väl. Men jag har inte testat det ordentligt, så jag köpte faktiskt också en från Nivea. Och det här är deras Dry Comfort Antiperspirant då. Och den här ska tydligen vara nice. Jag har ingen aning, jag älskar Nivea och jag har stort förtroende, men jag vet inte om den här typen av antiperspirant är för mig. Men jag ska testa och jag återkommer. Och det var allt som var i den påsen. Nu är det snart kört för Holly, hörni. Alltså kört. Nu måste han snart vänta, vakna. Åh, vaknade du nu när jag sa ditt namn? Jag köpte två stycken. Det här är ett sidobord som jag ska ha vid en av mina största blommor nere i matsalen. Jag pekar på matsalen som att ni kan se den, men min matsal är där. Och det här är då som ett bord slash pall. Det står liksom bordpall, eller typ så. Och jag tyckte att den var tjusig. Den köpte jag. Och sen köpte jag en faktisk bord, nej, plant. Alltså mina blommor kan inte stå på marken för att få ingen sol liksom. Så jag köpte två såna här blompedestaler, om man ska säga. Och det här var ett tvåpack, den här var så billig. Jag hoppas att jag hittar exakt rätt pris, jag kan klippa in det här i bild. Men de här är så, de var så fina. Och de är också det här typ, men om jag kan visa er färgen, för det kanske inte syns så bra. Den fanns också i svart vill jag säga. De är liksom i beige, kan man säga det. Ser ni lite eller? Nej, vet fan. Men de är typ beige. Jag visar er på Instagram stories eller i någon vlogg eller något, när jag gör i ordning dem. You will see them. Jag postar ju mycket om mina små blombarn. Sen köpte vi också, aha, den är i påsen, Holly. Jag tänkte försöka fuska. Holly sen, kan du komma och ligga på en annan jacka, är du snäll? Åh, snäll. Oj, vad trött. Oj. I'm just a baby. I'm just a baby. Hej mamma älskling, du är mitt i en haul. Säg hej till mina kompisar. Mm. Här. Är du här? Vi såg vi husets jacka. Nej, det var inte bra. Här var den andra jackan jag köpte då. Och det är en lång, vad sa jag innan jag åkte till Gekos på mina stories? Jo, jag behöver en regnjacka. Så jag köpte en lång regnjacka som är fodrad på insidan. Och jag tror att det här fodret har det väl åt. Här, gubbe. Oj, vad slickar du på? Här får du liten jacka. Jag var på, fluffigt. Oh, min lilla bebis. Han bara, har du aldrig haulat klart någon gång? Det kan man tro. Nu kommer den roligaste på sen. Jag köpte en cykelpump. Vi har en sån här, ni vet, liten kompressorgrej. Fattar inte hur den funkar. Alltså Fredrik har visat mig 15 gånger, nej det räcker inte. Jag cyklar ju bara för jag har ju inget körkort. Så jag köpte mig nu en fucking vanlig cykelpump. För det har vi ingen. Här
Fredrik hade köpt ett par kallingar till, han hade redan snott ett par, ser jag. Här hade han några till tröjor, eller har jag slängt tillbaka dem här? Ja, ah, han har köpt lite mer baströjor. Alltså det är jättebra, Fredrik har alltså hål i alla sina kläder. Den mannen, jag kan inte få honom till en klädbutik om jag så kicks and screams, alltså han vägrar. Ljusblå eller mörkblå och bruna har han tydligen köpt på. Okej. Vet ni vad jag har köpt? Det finns enorm Lego avdelning på GKs. Enorm. Och jag älskar att bygga Lego, men det är också en jävligt dyr hobby. Men jag tycker bara det är så jävla avslappnande, du vet. Sitta där, lite kopp te eller ett glas vin och bygga Lego och typ lyssna på ljudbok, du vet, det är det bästa jag vet. Och jag köpte några set som jag har tittat på länge, som var billigare där än vad jag kunde hitta någonstans på nätet. Många utav kitten på GKs kostar lika mycket ungefär som du kan få tag på någon annanstans, typ Amazon eller Webhallen eller någon annan som säljer mycket Lego liksom. Men jag köpte då det nya setet som är för, den här tror jag kostar ungefär lika mycket i butik, men den här är det nya setet inför jul. De har släppt en till, eller inför hösten menar jag, och de har släppt en blomma till och den är redan byggt ihop. Den byggde ihop nu i veckan innan Matilda kom till mig, innan vi åkte till GKs, och den är jättefin, den ska jag bygga ihop härnäst. Sen köpte jag den här igen, den här tänkte jag att jag kunde bygga ihop när kidsen är här någon gång. Men jag tycker den är så gullig för den är, det är en stövel med blommor i. Och man kan också välja att bygga den till två fåglar, en stövel då och en vattenkanna med blommor i. Jag tyckte bara den var så gullig och den var ganska mycket billigare tror jag än den var på nätet om jag inte minns fel. Sen köpte jag, den här är alltid slutsåld här av någon anledning. På Eko här i Kalmar så har vi en jättestor Lego-grej, den här alltid är. Och det här är som ett blomsterarrangemang Lego som man både kan sätta på väggen. Man kan också göra den till en cirkel om man vill det. Och jag tycker den är jättesöt. Så den ska jag bygga ihop. Och sen köpte jag inte ett, jag är ganska säker på att jag köpte fyra set Lego. Men det blev kanske bara tre, jag kanske tänkte att nu får du fan hejda dig. Oj vad han packar in sig här. Han gräver och han gräver och han gräver. Här i så är det Fredrik på sig i alla fall. Han har köpt en så jävla spolavätska alltså. Jävla vad han ska spola saker. Använder man spolavätska, är det det man använder på vindrutan eller? Jag tror det, men det här är en jävla spolavätska i alla fall. Och sen har han köpt tandkräm. Han har köpt deodoranter. Nivea, snyggt Fredrik. Du förstår mig. Jag gissar att han har blivit, han har fått mycket från Nivea genom åren, men jag gissar att han har blivit frälst av den här på grund av att jag har gett honom något från början. Han har köpt ett par sockar, det här är tre par såna här sockar, han är så jävla manlig man. Och sen återigen, han har köpt ett sånt här, de stod och gjorde, vad ska man säga, såna här pansarglas på telefonerna, de kostar 500 spänn vanligtvis typ, eller 400 någonting. Man betalade 129 spänn och fick den bytt på plats tror jag. Så han gjorde det, Matilda gjorde samma. Och sen har han köpt en så jävla Nivea men Energizing Mint Extract Shower Gel. Den här går för både body, face och hair vet ni. Det är i alla fall inte en dubbeldusch. Ja det här är den han brukar ha, den gillar han. Och det var alles! Woo! Fy fan vad galet. Men fan, jag är riktigt nöjd. Det var riktigt nice haul ifrån GKs och vi har säkert glömt någonting. Det ligger säkert några grejer någonstans eller något vad det är. Men jag hoppas att jag har lyckats skriva in mycket av priserna här i videon. Om jag har missat något eller något blev konstigt eller så, så skriver ni ner i mitt kommentarsfält så svarar jag så gott jag kan. Harley är min lilla hjälpreda. Du är bra gullig du. Han har ändå sovit igenom större delen av videon. Tack för att ni tittade idag, glöm inte bort att prenumerera för all del. Och sen så hörni, så syns vi igen i min nästa video. Mua!